On this ASMR channel, I have shown you some of my roleplay characters, but I have not told you anything at all about myself. So, before we get into the storytelling ASMR for this time, I will tell you a little something about myself. My name is Sandra Hila, and I love stories. I love reading stories, collecting stories, and I love writing stories. I just published my first fantasy novel. It is written in my native language, Swedish. But the book is now being translated into English, so pretty soon you will be able to buy my book in English if you like. The Swedish title is Hexfolket. It means the witch people. The setting here is my home library. I built it myself. This is the place where I write my novels and where I make my videos. I make a living by working as a teacher in photography and classical art. Besides that, I have my own little business since 2014 as a wedding photographer. In my free time, I make music for relaxation. My artist name is Vildemo. You can find me on all music platforms. I live outside of a small town in the forest in Sweden, together with my husband and our two teenage children. I love the forest. My dream is to have a house deep, deep into the woods. I think that towns and cities, and yeah, even small towns, are too noisy. I like people. People make me happy. But I also need a lot of silence in order to create, and I want to decide myself when to interact with the world outside. Well, that was a little about me. Now let's talk about what we are here for. ASMR. Today, I will read you one of my original stories. You see, I often write just to try new techniques and practice the craft. This story will most likely never be published. It is a raw practice material. But I will read parts of it to you, and I will read it in my native language, Swedish. Swedish, just like Norwegian, Danish, and Icelandic, is the language of the Vikings. A lot of people find that exotic, and I thought it might be fun to read something in Scandinavian so you can get an idea of what it really sounds like. Did you know that the English word window is a word that they borrowed from the Vikings? The original pronunciation in Norse Scandinavian was vindauga. It means wind eye, a thing that allows the wind to take a peek into the house? Is that not lovely? So poetic somehow. The story I will tell you now has no name. I just call it Yrja, after the main character. Let's start. Har du någon gång suttit vid en stilla sjö och sett hur det plötsligt sprätter till i vattnet och ytan krusar sig i mjuka cirklar? I så fall har du säkert trott att det är en liten fisk som kikar upp vid ytan. Kanske tittar den upp för att fånga en liten skräddare eller något annat utomordentligt smarrigt. Oftast, för att inte säga nästan alltid, är det precis det fisken har för sig och det är inget märkligt med det. Men ibland är det inte alls någon vanlig fisk som sprätter i vattnet. Ibland är det något helt annat som döljer sig under ytan och då måste du akta dig. För märkliga saker har hänt vid sjöar. Saker som gör att fiskar inte alltid är vad det ser ut att vara. Saker som inte borde ha skett men som händer för att människor inte alltid gör vad de borde göra. Du ska få veta vad som hände en gång i en sjö
som såg precis ut som vilken annan sjö som helst. Du ska få veta vad som döljer sig under ytan i denna sjö. Och vad du måste göra för att inte hamna i knipa. För så förfärligt det hade varit om du råkade ut för det som du snart ska få berättat för dig. Så hyggligt sorgligt. Så låt oss ta det hela från början. Från den tid, en gång för länge sedan, då Yrja bröt mot sin mammas enda regel. Yrja satte sig upp i sängen så tyst som hon bara kunde. Hon ville inte väcka sin mamma eller sina yngre systrar som sov i samma rum. Om någon av dem vaknade kunde det bli svårt för henne att smita ut. Hon visste mycket väl att mamma inte skulle låta henne gå ut i skogen innan hon hade gjort sina simövningar. Om systrarna vaknade först skulle det kanske väcka mamma och skvallra om att Yrja skulle smita ut igen. Det var bäst att vara tyst och försiktig. De där simövningarna som mamma alltid tjatar om gick Yrja på nerverna. Hon var usel på att simma. Hur hon än bar sig åt kunde inte hålla sig flytande i vattnet. Och mamma tjatade och tjatade om att hon måste öva. Varje dag skulle hon öva och det var svårt och tråkigt. Hon såg sig om i det dunkla rummet. Familjen sov djupt. Yrja var mest orolig för att hon skulle väcka Mia. Mia var den yngsta systern i familjen och också den mest observanta. Hon hade ögon som en hök och öron som en fladdermus. Ingenting undgick henne. Yrja sneglade nervöst på henne, men den lilla flickan andades lugnt och djupt med näsan nerborrad i kudden. Huset som de levde i var litet. Det fanns ett kök och bara ett sovrum som de alla sov i. Yrja och mamma hade varsin smal säng och de två yngre systrarna sov alltid tillsammans i en lite bredare variant. Yrja var glad för att hon hade en egen säng. Det hade varit betydligt svårare att smyga upp obemärkt om hon hade behövt sova vid sidan av Mia. Gryningsljuset hade letat sig in genom det enda lilla fönstret i rummet och skogens ljud pressade sig försiktigt genom springorna i väggen. Det doftade av jord och trä och ingrodd rök från den öppna spisen i köket utanför. Yrja satte försiktigt ner fötterna på det svala jordgolvet. Just då var hon glad för att de bodde i ett enkelt hus och inte i ett sådant där tjusigt hus med blanka trägolv som Mia alltid drömde om. Ett trägolv hade knarrat och väckt alla i rummet. Hon rättade till sitt långa nattlinne som hade glidit upp över höfterna medan hon sov. Tyget stramade något om brösten. Hon hade vuxit mycket över sommaren. Figuren formades snabbt nu, precis som gjorde för alla andra flickor i hennes ålder. Barnhullet i ansiktet började att försvinna. Kinderna och käklinjen framträdde allt tydligare. Det var nästan som att naturen själv var skulptör och förfinade sitt verk lite i taget. Varje vecka, när mamma tappade upp ett bad till sina flickor i den stora badtunnan i trädgården, såg Yrja ner på sin nakna kropp och la märke till att något nytt hade förändrats. Brösten hade blivit större, låren och rumpan likaså. Lite mer, lite fylligare, lite tydligare varje gång. Det var som om hon inte riktigt kände igen sig själv. Det kändes ovant och främmande, men samtidigt spännande på något vis. Yrja tog försiktiga steg över det lilla rummet och sneglade mot mammas säng. Mamma andades lugnt och hade druckit upp täcket till näsan så att bara hennes lockiga nötbruna hår syntes på kudden. Så långsamt och tyst som kunde tog Yrja ytterligare några korta steg mot den stora trädörren. Försiktigt, försiktigt tryckte hon ner det tunga handtaget och hoppades att det inte skulle knarra. Den svala luften från köket virvlade upp i hennes ansikte när dörren öppnades på glänt. Luften i sovrummet hade blivit kvav och varm under natten och det friska lilla draget från köket kändes uppfriskande. Hon hade nästan öppnat dörren så mycket att hon kunde smita ut då hon plötsligt hörde en sömndrucken och hes liten röst viska bakom sig. Yrja, vart ska du? Yrja räckte till och såg sig om med axeln. Mia satt upp i sängen och såg på henne. Hennes mörkbruna lockar stod som ett rufsigt fågelbo om hennes runda ansikte
och hon blinkade yrvaket med sina stora blå ögon. Jag ska bara ta en liten promenad, Mia. Vi ses om en stund. Viskade hon tillbaka och hoppades att hennes alltid så frågvisa syster skulle vara nöjd med svaret. Men det var hon givetvis inte. Vi måste ta simlektioner efter frukost, det vet du. Mamma har sagt att vi får inte missa en enda lektion och du har redan missat typ alla. Yrja slängde ett snabbt och oroligt öga på mamma. Men hon såg fortfarande lugnt och tog några djupa, snusande andetag. Jag kommer tillbaka lagom till simlektionen, oroa dig inte. Mia var inte särskilt nöjd med svaret. Hon ville väldigt gärna veta varför det var så omåttligt viktigt för Yrja att ta sig en promenad just nu. Men hon var på tok för trött för att prata vidare. Hon ryckte på sina späda axlar och la sig ner för att sova vidare. Yrja kilade snabbt ut genom dörren och stängde den försiktigt efter sig. Hon sprang på tå över köksgolvet och kvävde ett förtjust fnitter som hotade att bubbla fram. Fjärilar for runt i hennes mage. Hon smet ut genom ytterdörren och kände att blodet rusade vid insikten att hon, ännu en gång, hade lyckats smyga iväg från sin mamma och sina systrar. Snart skulle hon få göra det där som hon hade längtat efter hela natten. Det där som ingen visste om och som hon inte tänkte berätta för någon. Det som var hennes alldeles egna hemlighet. Yrjas hjärta bultade allt snabbare när hon närmade sig platsen. Förväntansfull längtan pirrade hennes mage och hon ökade stegen. Hon småsprang med lätthet över grästuvor och mossiga stenar som om hennes glada hjärta gjorde att hela hennes kropp blev lätt och svävande. Septembertimman låg tät. Den virvlade försiktigt fram mellan träden och böljade mjukt över daggkåpor och ormbunkar. Det guldskimrande morgonljuset glittrade i dimmans pyttesmå vattendroppar och någonstans, inte långt borta, hade några pigga koltrastar redan börjat sjunga dagen välkommen. Det våta gräset kittlade Yrjas bara fötter och hennes långa vita nattlinne blev alldeles blött längs vollen. Om hon la märke till att hennes nattlinne hade blivit vått eller att fåglarna sjöng eller att skogen doftade ljuvligt av mossa och svamp så brydde hon sig inte särskilt mycket om det. Hennes sinnen var helt upptagna med längtan att nå den lilla sjön i skogen. De flesta skulle säkert säga att det var en sjö som vilken annan sjö som helst. Den såg på alla vis väldigt vanlig ut. En del skulle säga att det var en liten sjö och andra skulle säga att det var en stor göl. Oavsett vilket var det ingen som såg märkvärdigt ut, varken med vattnet eller med skogen som omgav det. Men för Yrja var det sannoliken inte vilken sjö som helst. Vanlig var den inte heller, för vid denna sjö hade hon sett det mest ljuvliga som hennes unga ögon någonsin hade sett. Något så gudomligt förtjusande att det var det enda som hon kunde tänka på. Och hon tog varje chans hon fick för att se detta underbara igen och igen och igen. Föremålet för Yrjas passionerande beundran var en pojke. Han var inte mycket äldre än henne och hon hade förlorat sitt hjärta så snabbt och obarmhärtigt att hon hade blivit alldeles vimmelkantig. Hon mindes den allra första gången då hon hade sett honom. Det hade skett bara några veckor tidigare då hon hade gått ut i skogen för att plocka torra kvistar till den vedeldade badtunnan som stod hemma i trädgården. Plötsligt hade hon hört ett muntert visslande i skogen och följt ljudet fram till den lilla sjön. Där ute, i en liten eka mitt på sjön, satt en pojke och fiskade. Hon hade aldrig någonsin sett en vackrare pojke och för ett ögonblick stod hon bara och stirrade på honom som ett fån. Hon hade förvisso inte sett så vansinnigt många pojkar i sin egen ålder överhuvudtaget. Att bo i skogen hade sina fördelar och sina nackdelar. En av nackdelarna var att hon allt för sällan tog sig in till stan för att träffa andra ungdomar. Men hon kunde hur som helst inte minnas att hon någonsin sett en pojke som ens var i närheten av så vacker som pojken i båten. Den där allra första gången som hon såg honom var ett magiskt ögonblick. Hennes hjärta hade genast fyllts med värme och hon ville gärna ropa en hälsning till honom. Men så drabbades hon plötsligt av en våldsam blyghet. Och innan han hade hunnit vrida på huvudet och se henne hukade hon sig ner. Efter den dagen besökte hon sjön så ofta hon kunde.
men inte en enda gång vågade hon visa sig för honom. Att ropa till honom och vinka var hon alldeles för blyg för. Hon visste inte alls vad hon skulle säga eller hur hon skulle uppföra sig. Han kanske inte alls ville bli störd. Han kanske bara skulle tycka att hon var märklig och dum om hon sa något. Hon lärde sig snabbt att pojken var ute på sjön och fiskade varje morgon. Och varje morgon, sedan hon såg honom för första gången, hade Yrja smugit ut för att titta på honom i smyg. Hon stannade upp ett ögonblick och drog lite i nattlinnet som nu var så blött att tyget klibbade mot hennes ben. Hon hade inte långt kvar till sjön, bara förbi några tallar. Hon hörde det numera bekanta ljudet av pojkens visslande. Den muntra melodin ekade mellan tallarna som växte tätt runt den lilla sjön. Försiktigt smög hon den sista biten fram och hukade sig bakom ett yvigt blåbärsris. Hennes hjärta bultade hårt. Det var något som kändes spännande och lite förbjudet med att titta på honom utan att han visste om det. Pojken, eller snarare den unge mannen, satt där med sitt fiskspö och morgondimman dansade mjuk runt den lilla eken. Det puffade om dimman när han släppte ner snöret med fiskkroken i vattnet. Yrja tänkte att det hon såg framför sig var så perfekt att det nästan kändes overkligt. Som om hon tittade ut på en teaterscen. En föreställning ackompanjerad av naturen själv. Hans åror gjorde kluckande ljud i takt med hans visslande. I fjärran, långt borta vid någon annan sjö, hörde storlomens trollska sång. Det guldfärgade morgonljuset föll på dimman och fick den nästan att se ut att lysa av egen kraft. Vattnet glittrade som om det hade små diamanter fastsatta på ytan. Och så var det pojken själv som var vackrast av allt. Hon betraktade honom noga. Hans stora ljusbruna lockar föll ner i ansiktet varje gång han lutade sig fram en aning. Hans käklinje var tydligt markerad. Ansiktet var brett och tog slut vid en perfekt formad haka. Den vita linneskjortan spände över hans muskulösa överarmar och hans hy var vackert guldbrun av solen. Han var ruskigt duktig på att fiska. Varje gång som hon hade suttit där och betraktat honom så hade det blivit fångst. Ibland var fiskarna stora, ibland små. De små släppte han ner i vattnet igen. Men han drog alltid upp ett antal fiskar och varje gång som han lyckades dra upp något fick Yrja hejda sig för att inte leverera en spontan applåd. Hon ville så gärna tala med honom. Men hon vågade inte. Varje gång som hon försökte fatta mod till sig för att ropa något till honom var det som om hon plötsligt inte hade någon röst. Ljudet fastnade i halsen och blev på sin höjd ett litet pip. Sedan hon såg honom för första gången hade hon fantiserat om att ge sig till känna. Hon målade ständigt upp små scenarion i huvudet om hur det första mötet skulle gå till och vad som skulle bli sagt och vad det skulle göra. Hon drömde om att han genast skulle förälska sig i henne och ta med henne på en romantisk båttur i sjön. Hon visste mycket väl att inget av det skulle hända om hon bara satt och tryckte i en buske i tid och evighet. Någon gång skulle hon fatta mod till sig och visa sig för honom. Det hade hon bestämt sig för. Men det skulle inte bli riktigt än. Inte idag. Hon strök bort en hårlock som hade blåst ner i hennes ansikte och skymde hennes sikt. Hennes hår hade samma färg som himlen har en regnig höstdag. Och de något ljusare topparna lockade sig mjukt mot hennes axlar. Hennes gråblå ögon var stora i det runda lilla ansiktet. Och hennes läppar var små och fylliga. Ingen skulle nog påstå att Yrja var någon ful flicka. Men hon var inte anmärkningsvärt vacker heller. Hon såg ut som de flesta flickor gör. Söt, i största allmänhet. Och vad hon hoppades att pojken i båten skulle se något annat än en enkel flicka med ett alldagligt utseende. Hon fantiserade vilt om hur han skulle bli betagen av hennes skönhet och charm. Hur han inte skulle kunna sluta titta på henne. Hur han skulle hålla hennes hand och se henne djupt i ögonen utan att någonsin vilja släppa taget. Yrja! Hennes systers röst var ljus och klar. Och hon ropade Yrjas namn i en vacker melodi, som om det vore en vemodig sång. Hon insåg att hon hade suttit och tittat på pojken längre än vad hon trodde.
Birjas hjärta snöptes ihop av besvikelse när hon hörde Toras röst och en kall känsla rusade igenom hennes ryggrad. Åh nej, jag har missat simlektionen. Igen. Återigen sjöng systern hennes namn över skogen och Yrja rusade in bland träden innan pojken hann se henne. Hon sprang så snabbt hon kunde mot sin systers manande röst och förbannade att hon återigen hade glömt bort tiden. Hon visste mycket väl vad som väntade henne nu, och hon såg inte fram emot det. Var det hela friden hade varit? Mamma blängde ilsket på Yrja som stod andfådd och svettig nedanför trappan till det lilla huset. En bit bakom henne glittrade en mörk liten göl och hennes systrar hoppade glatt rakt ner i den från lilla bryggan. Deras förtjusta skratt i bakgrunden var en skarp kontrast till mammas ilskna stämma. Förlåt mig mamma, jag glömde alldeles bort tiden. Jag letade efter blåbett i efterrätten och plötsligt hörde jag att Tora ropade. Mamma såg inte det minsta övertygad ut. Hennes rynka mellan ögonen var djup och Yrja vågade knappt se henne i ögonen. Så vad har du bären? Frågade mamma torrt och Yrja visste inte alls vad hon skulle säga. Hon avskydde att ljuga för sin mamma och hon stirrade ner i marken med blossande kinder utan att svara. Överhuvudtaget avskydde Yrja att bli skälld på. Det fick henne att känna sig så liten och menlös. Som om hon vore en börda och en besvikelse att ingen älskade henne. Innerst inne visste hon att det inte alls var så. Hennes mamma älskade henne medan solen och stjärnorna, det sa hon varje dag. Och varje kväll stoppade hon om sina flickor. Även Yrja, som egentligen var för stor för att stoppas om. Och så gav hon varsin puss på pannan. Men Yrja var en känslig flicka. Och att bli skälld på kändes ibland som en örfil. Du har missat alldeles för många simlektioner, Yrja. Du kan ju inte ens simma. Se på dina systrar. Hon slog ut med armen mot systrarna vid vattnet. Det var på väg upp från sjön och tog sig smidigt upp på den lilla bryggan. Inte nog med att de båda yngre kunde simma. De kunde även göra en mängd olika konster i vattnet. Slå kullerbyttor, simma under bryggan, dyka och hoppa ner i vattnet från höga höjder. Yrja kunde inte ens hålla sig flytande. Om hon inte kände botten under fötterna hamnade näsan under ytan och hon fick panik. Imorgon är du 16 år gammal, Yrja. Du borde vara ett föredöme för dina systrar och uppföra dig lite mer moget. Hon såg på Yrja och hennes röst sänktes till ett sorgset viskande. Olyckor hände så lätt. Se bara hur det gick för din far. Jag vill inte förlora någon mer av er. Yrja avskydde att bli påmind om vad som hade hänt med hennes pappa. Det högg till. Som om någon hade satt en kniv i hennes hjärta varje gång som mamma nämnde honom. Yrjas läpp började att darra och tårarna hotade att tränga fram. Så var det varje gång hon tänkte på honom, trots att det hade gått 8 år sedan han dog. Hennes syster Tora mindes honom knappt och lilla Mia, som bara hade varit ett spädbarn, mindes honom inte alls. Men Yrja mindes honom tydligt och klart. Varje gång mamma nämnde honom for hennes tankar tillbaka till den fruktansvärda dagen då allting hade förändrats. Hon mindes hur hon hade suttit i sin säng och läst en saga för Tora när pappas vänner från skogshuggeriet hade kommit till huset. Det stod i köket och Yrja kunde se dem genom dörren som stod på glänt. Hon hörde inte vad de sa för de talade med låg röst. Men hon kunde höra i deras tonläge att det som blev sagt inte var något bra. Plötsligt var det som om mammas ben inte längre bar henne och hon singlade ner på golvet. Strax därpå hördes hennes förtvivlade skrik. En vanlig dag på jobbet. Ett träd som skulle huggas. Något gick fel. Trädet föll och pappa hann inte undan. Så snabbt det hela hade gått. Samma morgon hade han suttit vid matbordet och skojat med Yrja. Han hade sagt att på kvällen, när han kom hem från arbetet, så skulle det bara tunna och äta syltkakor. Yrja hade tänkt på det där hela dagen och frågat mamma 1000 gånger om pappa skulle komma hem snart. Men han kom aldrig hem. Yrja mindes den första tiden efter pappas död mycket tydligt. Mamma höll ihop så gott det gick på dagarna. Då grät hon bara lite grann. Hon kunde stå vid spisen och laga mat med Mia på armen
och då föll tårarna ljudlöst ner på hennes kinder. Men på kvällarna, när hon trodde att flickorna sov, kunde Yrja höra henne sitta på den lilla trappan utanför huset och gråta så hjärtskärande att Yrja själv grät sig till sömns. Ofta visste hon inte vad som gjorde mest ont. Att pappa var död eller att mamma var så ledsen. Yrja tänkte på hur mamma hade förändrats efter olyckan. Hon hade alltid varit rädd om sina flickor, men efter pappas död blev hon extra försiktig. Ofta blev hon mycket ängslig om någon av flickorna nös eller hostade. Då rusade hon fram för att känna efter om de hade feber. Hon varnade dem ständigt om allt farligt som fanns och talade om för dem om allt som de inte borde göra. Inte leka vid rotvältor, inte gå för långt in i skogen, inte tala med konstiga främlingar. Under våren hade dystra nyheter nått det lilla huset i skogen. Något fruktansvärt hade hänt i grannsocken och alla pratade om det med förskräckelse. En mamma och hennes lille son hade bott där. Pojken hade varit 5 år gammal och som så många gånger före hade hans mamma tagit med honom för att bada i en av de många sjöarna i området. Pojken hade badat och mamma hade tittat bort för ett enda ögonblick. På detta enda lilla ögonblick hade pojken försvunnit i vattnet. Och hur desperat mamman än letade så kunde hon inte hitta honom. Hans lilla kropp blev funnen i vassen ett par dagar senare och hans mor hade blivit galen, sägs det. Hon hade slitit loss sitt hår och varit på vippen att sätta en kniv i sitt eget hjärta. Männen från granngården hade fått hålla ner henne hårt på golvet och ta kniven ifrån henne och hur sedan än försökte trösta henne så gick det inte. Hon hade sedan blivit förd till en stad långt borta där det fanns ett särskilt hem för folk som hade förlorat förståndet. Yrjas mamma hade blivit mycket illa berörd av händelserna. I dagar hade hon gått fram och tillbaka i det lilla köket och sett förtvivlad ut och viskat för sig själv. Stackars barn, stackars kvinna. Senare hade hon frågat flickorna om de kunde simma. Det kunde de inte, i alla fall inte bra nog. Då bestämde mamma att de skulle ha simlektioner med dem så ofta som möjligt så att inte de också drabbades av en drunkningsolycka. Yrja rycktes ur sina minnen när hon hörde Toras fnitter från bryggan bakom sig. Hon vågade försiktigt titta upp på mamma och mötte hennes oroliga och fortfarande en smula arga blick. Jag lovar att jag inte ska missa simlektionen imorgon. Det var dumt av mig att smita ut igen. Jag vet att jag måste skärpa till mig och jag ska göra det. Mammas ansikte mjuknade något, även om hon inte såg helt övertygad ut. Hon nickade och vände sedan blicken mot de andra döttrarna. Hon berömde dem för att de hade tränat hela morgonen. Sedan gick hon in i huset. Yrja kände sig ledsen och dum. Om hon hade simmat istället för att smyga på pojken vid sjön så hade hon också fått beröm istället för skäll. Tora kom fram till henne och visade stolt upp famnen som var full av sjögräs. Dessa skulle hon torka och studera. Sådant gjorde hon ofta. Under Toras och Mias säng fanns mängder med burkar fulla med olika växter från olika sjöar och skogar som hon hade samlat och sorterat efter art och utseende. Tora log nöjt med hela ansiktet. Jag ropade på dig förut, du missar allt det roliga. Jag vill ju visa dig vad jag hittat. Hon visade upp en mörkgrön och avlång växt som mest såg slämmig och motbjudande ut. Yrja log blekt. Imorgon, Tora. Jag lovar att du ska få visa mig imorgon. Men ack, så förrädiskt livet kan vara. Att den som lovar något och verkligen menar det ändå inte håller sitt lufte. Inte för att viljan inte finns. Utan för att livet är konstruerat på så vis att vad som helst kan hända. Imorgon var en dag då Yrja inte alls fick se var hennes syster hittade sina växter. För det ingen av dem visste var att imorgon skulle bli den dag då Yrja klev ut ur stugan och aldrig någonsin klev in igen.